Jag började försöka förstå skogen som var gammal och mogen. Den var 120 år, fanns det några skifter på Boda. Jag hade skog som var 90 år, det skiljer 30 år. Sen gick jag tillbaka 30 år till och var vi 60 år i skog. Och så försökte jag förstå hur den var brukad. Och det fanns något liknande med Alva i ett tidigare skede som hade jobbat med de här skogarna. Och den kände jag och min fru, och framförallt Sandra, sa det att jag tycker nog vi ska köpa en maskin nu. För det var det som det hängde. Vi hade jättefin hjälp med plantering och röjning. Men vi har legat efter med gallring och nu är vi där vi är. Och ihop med Åke och gänget som så har det redan visat sig vara positivt. Så att vi vill inte ha markskador. Och jag vill inte ha 3-4 meter vägar i skogen. Utan vi ser det primitivt som ett morosland och försöker gallra och få så jämnt och snygga bestånd som möjligt. Och tror att vi har... Tror faktiskt inte, utan är helt övertygad om att vi får ett bättre kapital kvar i skogen. Och det är det vi jobbar för. Den stora delen för att kunna gå vidare och skaffa en maskin själv, eftersom det inte fanns närheten, det var att hitta någon duktig kille att köra. Och den killen visste jag fanns, men det var inte samma sak att han ville hoppa in i maskinen och köra för att jag ville ha den. Men där är vi nu. Och efter två säsonger, och framförallt den här säsongen, med fem olika skogsbolag utan att annonsera någonting, utan genom ryktespridning, Så känner vi att vi kan bygga vidare på Boda skogar med den här maskinen och även vara lite hos andra. Och det är Åke i huvudsak som kör. Så är det. Ja. Och jag fick ju förmånen att börja köra Malva efter att ha kört motorsåg i 35 år. Och kunde inte tänka mig att sitta i någon stor maskin. Och det är ju detta en förlängning på motorsåg som jag tycker fungerar alldeles utmärkt. Bättre än förväntat, och ju mer den får köra den, ju mer imponerad blir jag faktiskt som maskin. Sen får man ju säga då, med all teknik och data och allt, så är jag ju då en hästmänniska. Jag jobbar som hoslagare i 35 år. Och det här med data och teknik är inte min grej. Men ihop med Jakob, min stora pojk, och även Manne då, som hjälper till, och Jakob då, både Jakob och Manne är duktig på dator och har en väldigt fin support ifrån Malva. Så fort det är någonting så svarar de. Sen om det är lördag, söndag, och Martin Sander är ju enastående och ihop med hela gänget där nere. Och det gör att man känner sig trygg. När vi då köpte maskinen, så samtidigt som jag köpte den, så beställde jag en vagn för att kunna flytta maskinen. Dels inom gården, men det är inte största behov, för det klarar vi att transportera oss runt, även om vi har en hel del yta att köra över. Men vi kör ungefär 50% har vi nog kört, och kanske till och med mer i år hos andra markägare. Och kanske på gränsen till att jag kände att det gick för mycket ut, utan jag tappade någon eller ett par veckor på Boda. Och där ska vi väl göra att vi börjar på Boda i år. När säsongen drar igång igen, och vi börjar nog någon vecka tidigare, kanske till och med 14 dagar tidigare än vad det var beräknat. Och det är ju bara positivt, är det. Annars är ju åsikten att jag tycker att skog ska man inte vara i på sommaren. Utan det är... Och så vill vi ju köra åt någon annan, så är det ju åt sådana som verkligen vill ha det konceptet. Ja, det är rätt. Och vi vill ju hålla oss här runt omkring också. Vi är inte så att vi letar, utan det finns jobb här omkring. Alla i min omgivning är övertygade att jag redan skriver på för att köpa en skotare. Och det är möjligt att det blir det. För det är nog det vi saknar för att få programmet helt dit vi vill.